Uppgiften nummer 10, tabellen visar sambandet mellan x och y. Så har vi 1, 2. Jag skulle göra på det här sättet. Jag är lite mer bekväm så. Sen jag har 4 och sen jag har 6 och sen jag har 8 där. Läggs. Då har jag ju 5 där. Och 7 där. Sen kanske, om jag ska titta här nu, då har vi plus 2. Och det måste vara 9 där. Nej. 9 där. Därför det är plus 2, ja, plus 2, plus 2. Som stämmer också här. Plus 2. Och det räcker det redan. Så om jag ska titta på här nu då. Har jag ju plus 2. Som är konstant, det förekommer 2 hela tiden. Multiplicerar med 1. Att därmed någonting ska vara 5. Då har jag 3 där. Det stämmer det. Jag provar med 2. 2 multiplicerar med 2. Att därmed 3. Det är det 7. Jag provar med 4. 2 multiplicerar med 4. Att därmed 3. Då är det 11. Och det stämmer ju. Jag ska prova med 6. 2 multiplicerar med 6. Att därmed 3. Då är det 15. Det stämmer det igen. 8. 2 multiplicerar med 6. Att därmed 3. Då har jag 8, 19, 12, nej, med 8, förlåt, 16 plus 3 är 19, det stämmer det igen. Det betyder att jag har y är lika med 2x plus 3, där är svaret.